vad säger du? Alltså, det verkar rätt ställe för mig. Ja, men nu får du väl för fan skärpa det här. Kom igen nu. Va? Vi ska ju till toppen. Minns du inte vad vi sa, va? Man måste dra ner byxorna lite grann. För att säkert att dra upp dem med lite mer pengar i. Jag vill ju det här. Jag vill det här. Jag är i kontakt med Jesus, med ljuset. Tar du verkligen hand om dig? Absolut. Nej, titta. Du ska titta på din mamma. Du ser ju jättetrött ut, Dani. Du släpper väl inte taget om Gud? Han ger dig ro, han hör dig. Varför? Du är inte redo för det här. Nej, men jag ser det nu. Du kommer aldrig fixa det innerst inne. Så vet både du och jag att du inte kommer sätta det. Vet du vad dansarna säger när du inte är där? Att du dansar lika svängigt som en tysk passkontrollant. Jag har faktiskt också tänkt på oss som tyska passkontrollant. Jo, men det är ju faktiskt sant. Ja, är det du som är... Ja, jag har hört så mycket gott om dig. Oj, oj, gracias. Och du verkar ju så gullig. Dani, han pratar om dig hela tiden. Nej, men gud vad roligt. Du ska veta, jag blir så glad när du säger det. Ska vi ta en fika? Ja, nej, jävlar. Sluta, Rage. Är det lugnt om man har? Men vänta! Stopp! Mamma, ska vi inte ta oss just på Rish istället? Rish? Ja, eller Bursen. Bursen? Det är ditt artist, det går för att dö. Finns det ens kvar? Kan du bara se mig?